Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi, Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott, Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor, Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden, Ramirent, från skruvdragare till liftar, OK 8 Voxnäs-macken, din servicestation på Hagalundsvägen 29. Service med ett leende. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimtsport. och uh, våran, uh, vårat uppsnack, våra tips inför SHL-starten här. Uh, och till min, vid min sida har jag två experter idag. Uh, Roger som välkommen. Tack så mycket. Thomas Fröberg, välkommen. Tack. Om vi börjar med Leirag, hur har sommaren sett ut för dig? Du var ju med oss i Strömstad och gjorde matcher, men i övrigt? Ja, mycket jobb, där vi håller på med, med skridskoutveckling. Uh, åkt runt i hela Sverige, lite i Europa, uh, Nordamerika. Så att, uh, började i Toronto i juni och avslutade i Norge i, i slutet och början på september. Hur känns det nu då för dig när det är väldigt, väldigt nära elitseriestart, SHL-start? Ja, det, det är ju som vanligt, det är äntligen så drar det igång. Okej, CHL har sin skärm men det är ju inte riktigt samma nerver som när du kommer mot premiärerna. När det är poäng som står på spel. Så att, ja man längtar. Tomas, din sommar här då? Nej, den har varit mycket ledigt. Du har mest i sund och såg Färjestad för Ja, och det då? har varit lite hockey runt omkring så. Men ingenting engagerat själv. Utan jag följer hockeyn på runt i media. Ganska mycket också förstår jag. Ja, det är jag. Vad har du för tankar då, så är det när det närmar sig start? Nej, det är nu, klart, det, är lite, det blir annorlunda, det blir lite mer pirr eh, i alltihop, och en blir mer... Får mer energi att kolla på hockeyn, tycker jag. En längtar efter att det ska igång. Mm. Jag skulle tippa det här, eller jag kommer säga vad jag tror, och ni får ifrågasätta det här, då. jag tycker vi kör igång direkt då med, med lag ett då, som jag satt som etta här då, kanske hade de som tvåa innan man fick in en målvakt från NHL här då, år då, som gjorde 20 talet matcher i, i Calgary Flames förra året. där Skellefteå, jag ja, det är Skellefteå, tippade om etta? Ja, det är väl de och när man brukar tippa etta och tvåa. Men jag gör det inte denna gången. Jag har sett Skellefteå på försäsongen. Det, jag är inte lika hundra som vad du är. Okej, okay, de har fått hem Oscar Möller, Jocke Lindström. Men tappat oerhört mycket kvalitet i laget, tycker jag. Plus att det är nya tränare. Sportchefen Lasse Johansson inte kvar som hade eh, stora krav där uppe. Så att, eh, därför är inte jag lika övertygad som vad du är. Mm, Jimmy Eriksson tänker jag på då, som ska bära det här. Jimmy är Jimmy bra så brukar Skellefteå vara bra. Men nu börjar han komma till åren här. Det är alltid lite hur länge man har kvar i, i laget. Ja, åldern tycker jag inte spelar någon roll. Utan det är ju han själv. Eh, behåller formen. Eh, är han lika noggrann. Som tidigare år så ska inte det vara något problem Men okej, han har lite skador här och där och en sargad kropp Hjälper inte heller till men det är en viktig pjäs för det laget Du har dem som ett, som två eller vad har du? Jag har dem som tvåa mm. Thomas, då, är Skellefteå, vad säger du där? Nej, jag har dem inte som etta Nu fick de en bra mål, så det var ju nästan att vi ville ta ut dem på första plats, men jag har dem också som två. Jag tycker de har nog sett att målvaktssidan inte har stämt riktigt under säsongen och ville då agera ganska snabbt tror jag när det fanns en målvakt ledig. Har ju de här tre spetsarna som Raggo, och jag har redan varit inne på är då Möller, Lindström, Jimmie Eriksson De men jag har också blivit hårt brandskattade. Och har ju haft du som har jobbat mycket med A-juniorer och allting. Deras flow med nya spelare in, tror att det kommer att hålla i sig eller? Ja det gör det säkert. Jag känner ju Marklund väldigt väl och pratar ofta med honom. Nej, de har en bra flow hit, har de. Man har en röd tråd i de alltid gör. Nej, men det, det är ju epoker om vi säger eror med vissa lag, Färjestad och HV har ju haft sin och nu har Skellefteå sin. Men det gäller väl att jobba hårdast om man ligger längst fram också för att behålla det där. Ja, de har ju haft en modern hockey och de, då har även juniorsidan kunnat spela en modern hockey på... Och då har de ju följt samma linje långt ner på grund av den moderna ishockeyn. Så det är klart att det har varit lättare för en junior att ta ett steg in i A-lagssidan där. Vad ja, säger du lag då de kommer alltid leverera spelare, absolut. Det vi också ska komma ihåg är att det är inte bara är killar från Norrland som, som tar sig upp i A-laget. Utan det är, de suger spelare i hela Sverige va? och letar upp dem i ett tidigt stadie oavsett vilken ålder de har. Va? Så att, de kommer leverera men de kommer också fortsätta plocka spelare. Så att, men någon gång tycker man att det kanske tar lite stopp va? som det gjorde i Modo för några år sedan. Att det kommer inte fram lika mycket. Men samtidigt som Thomas säger, de har tråd de tror det något på. det. Va? Och där tror jag att det är många lag som också försöker hitta sin röda tråd. Utan att kopiera kanske Frölunda eller Skellefteå, att man vill ha sitt eget. Två ja de var etta innan målvakten kom till Skellefteå. Men det är, är Frölunda och Och de känns ju som att de behåller stommen med Joel Lundqvist, Lasu, Stålberg med flera. Som sätter nivån där. Och, och då är de mest, precis som Skellefteå. Så är de väldigt attraktiva för yngre spelare att komma till för att, för att utvecklas. Frölunda? Eh, Jag har dem längre ner än tvåa. Eh, tycker att de har tappat mycket kvalitet. Eh, de tappade skyttekungen Ryan Lash som, eh, som gjorde otroligt mycket poäng. Gjorde många enkla mål. Eh, de har tappat lite kvalitet på backsidan. Eh, tycker väl inte de har lyckats fylla upp dem lika väl då, så att, eh, men när det väl kommer till april då kommer de vara med. Men under grundserien, eh, inte på topp. Men eh, vi har väl inte tippat eh, SM-guldet än va? Utan det är serien vi pratar om just nu. Mm. Thomas, förlunda? Ja, jag har dem inte heller som eh, nummer ett eller två. Utan jag har dem eh, lite längre ner. Men de, är, de blir alltid bra. Jag tycker det var kul att de vann ett SM-guld och får äntligen kredd för det jobbet som de har gjort, lagt ner på både juniorsidan och a sidan. Så att det inte bara säger att ja, men de vinner inte SM-guld ändå, utan det är viktigt att vinna ett SM-guld på det sättet de har satsat på. De vinner SM-guld, de har World Cup-lägret, träningsmatch i Skandinavien. Det är, det är lite grann Göteborg som är i ledningen nu. Ja, det, det kan jag väl säga. De vann ju SM så det är klart. Att de så har legat i toppen. Men, så det, är klart det är ju att de är... Upp med lite annat också. Ja. Det, och Henke Lundqvist, Erik Karlsson. Så är det. Och sen skrev de ett långtidskontrakt. Tycker jag. är en, en bra tränare från början. Mm, där har vi en viktig pusselbit. Men om vi tittar på backsidan då. De har ju tappat Lauridsen. De har tappat Kristoffer Persson. De har tappat mycket tyngd och kraft. Vilket var väldigt viktigt i slutspelet förra året. Ja, Tom Nilsson, Lukas Bengtsson med mera. Va? Så att det, är inte, det är inte lätt att ersätta dem. Och man får ge de här nya killarna lite tid va. Men de har ändå en röd tråd. De har plockat. De plockar Nöstebø från Brynäs. Som är norsk. Som har vunnit OS-kvalet för Norge. De har plockat en back, Ängsund ifrån Oskarshamn. Så att de vet nog vad de plockar. Så att över tid så, så kommer de bli Grundström, bra. Grundström, Viktor Olofsson? Ja det är två forwards de plockar från Modo. Superspelare, kommande? De vet vad de gör, absolut! Forwardsidan här då? Är Vässa Linen, en otroligt trevlig spelare att titta på. Ja, det, jag såg även matchen mot Växjö och då var han ju inte någonting egentligen men Färjestad hade mycket folk borta den matchen på backsidan och det är klart att han får briljera lite mer än vad han får göra mot Tollefsen i ett hörn till exempel eller någon annan i ett hörn. Så det, men visst var han ju otroligt duktig, det var han. Så de Lekkonen aldrig. också då som, jag pratar själv med Roger Rönnberg och han säger det att Går inte han in i Montreal så kommer han hem. De har skrivit in det i kontrakt Och de är det första svenska laget. Det, det visar ju att de, de gör det mycket rätt. Så är det ju. Jag, nej, ja, de är moderna tycker jag i hockeyn idag. Typ av Växjö 3. Om jag börjar med dig där Thomas. Vad har du för några tankar? Du har en son som spelar i Växjö. Ja, jag är part i målet där. Och jag, men, tänkte inte sätta dem överst där. Men jag, jag tycker de har ett... Jag har följt alltihop där. Och de har ett kanonlag i år. Har ett, men jag tror att det är backsidan som har gjort att de kunnat värva ihop en så stark forwardsida som de har. Eh, med att de hade nästan i stort sett skrivit kontrakt med de här yngre innan de slog igenom ordentligt. Mm. Så jag tror inte att de är där och tjänar någon stor kovan utav det. De har lagt i pengarna på forwards. Och, och lever ja. bo med en kille som också spelar. nu Ja, han har faktiskt imponerat tycker jag. En mycket stabil en back som spelar all boxplay. Men, nej, han, har, han har imponerat av det jag har sett hittills. Bra målvakt Kim Eriksson. Yes, och även den andra, Andrén där, Viktor Andrén Mycket bra bägge två Men det är ju Ericsson säkerligen som kommer att stå. sidan då? Importer, Jöff väl Vi kommer att se, prata om mycket importer i de olika lagerna, men do, de känns som de, de brukar lyckas med importerna i Växjö? Ja de har ju mycket importer och har haft mm. år efter år. Jag är imponerad ändå att på så kort tid att de etablerar sig så högt upp. Men jag har ju lyssnat på Sam Hallander i två år alla intervjuer och alltihop, han är ju han är, han är grymt duktig i det han gör. Ehm, och det Linus säger samma sak, Sam är otroligt duktig. Vad säger du där? Växjö då? Ragge, hur högt vill du sätta dem? Jag har dem som fyra och nu har inte jag sett eh, lika mycket som vad Thomas har gjort. Men eh, intressant och då med en spetsvärm i plättar. där. Plus de unga backarna som, som var riktigt bra på slutet förra året. De började väl kanske lite trevande men växte in under säsongen. Och det gick ju ryktet både Rosén och den andra backen, Martin. Martin som skulle åka till NHL. Men de kom inte iväg. Och, för svensk hockey är bra, för deras egen utveckling är jättebra. Och givetvis ett stort plus för att kunna behålla dem och bygga vidare på de killarna. Så att, det är två, ett lag som kommer att vara med i toppen där? Absolut, absolut. De har både bredd och spets tycker jag. Ville att... Leino kommer ju in senare här också. Ja, tror jag också kommer att vara bättre i år. Tyckte han var tempofattig när han kom i fjol va? Men han har ju spetskvalitet och otroligt duktig med pucken. Och han har inte spelat i NHL i alla dessa år i Buffalo, Philadelphia och allt vad det är utan att vara en bra hockeyspelare. Nej. Linköping kommer vi in på som jag tippar fyra. Dan jag sa i det själv att laget är lite framtungt, oerhört mycket bra forwards. Uh, unga killar på backen, Forsling till exempel, uh, målvaktssidan också lite, lite tveksam. Vad tänker du där i Linköping? Ja, det har ju varit min hackkyckling här de sista åren, att, att de levererar ingenting. Och, och, uh, men jag tror att de kommer vinna serien i år. Uh, om målvakterna håller måttet. För Jag tror att de kommer spendera otroligt mycket tid i anfallszon. Jag tycker de har kanske ligans bästa forwardsuppsättning med transatlanter, intressanta norrmän, några giftiga svenskar. Sittröderna Olinber också. Ja, så att jag, jag tycker de har gjort det bra. Fyllt på ganska bra. Och, um, unga backar så har vi. Unga Backa, men uh, unga Backa um, behöver inte vara fel om vi ser på Växjö. Att, att de får växa in i det. och En del har ju faktiskt varit med i, i flera år nu. Och, Sen har de någon bakta som är, är riktigt, riktigt bra som de värvade. Eh, jag tror på dem till att börja med i alla fall. Eh, Nyckelvärd, han Precis, som var i, i Luleå. Han tror jag blir otroligt viktig för det laget. Så att, eh, sen är det väl de inte sämre att de kanske har god ekonomi. Så att se de att, att det svajar är bak att man kanske fyller på. Mm, Tomas Linköping? Jag har de också som fyra. Jag tycker backsidan är ung. Jag tycker inte... Ja, visst, de har duktiga backar men de har grymt bra forwards. Men jag tycker att både målvaktssidan och backsidan ser ung ut. För mig är det här fyra, fyra som högst upp. Men sen är det mellan plats fem till kanske elva så, så känns det lite tombola. Det är svårt att säga vart man ska sätta laget. Ja, som vi sa här innan programmet började, eller sändningen började, så att eh, mellan 1 till tolv är nästan omöjligt i år. Eh, och det tycker jag känns väldigt spännande att det är ingen lag direkt så som sticker ut. Va? Och vi vill ju ha en jämn serie där alla slår alla. Eh, och så tror jag det kommer bli eh, ganska långt in i, i säsongen. Mm. Thomas, här då har vi går på nästa femteplacerade Luleå här. Storsatsning förra året, blev av med några spelare som var, syntes McFlicker, Rajala med flera, fick inte till det riktigt till slut här. Tar omtag igen, kanske inte, de är också beroende av att deras nya transatlantiska ska fungera. Lite frågetecken för Luleå för mig. Ja, det har jag också, men jag har dem också som femma, men jag jag har försökt att kolla lite grann på deras matcher och alltihop. De har ju inte gjort några lysande resultat hittills, men, men ja, de är svårtippade. Men jag tror ändå att de ligger i toppen och det kanske är för att de har gjort det år efter år. Vad säger du Ragge? Jag tror inte på Luleå överhuvudtaget. Jag tror inte de... Jag har dem väldigt, väldigt långt ner. På grund av att man inte fick ihop med en väldigt uh, dyr, stor och bred trupp förra året. Uh, som man borde ha levererat mycket bättre i fjol tycker jag. Nu har man tappat eh, bra spelare. Och de som har kommit dit, tveksamt till dem, kan inte Transatlanten heller. Va? Så att, eh, de har svårt att få ihop det här lagbygget. Ja men man har väntat på här nu, där det var Minecraft, det var stor pengar och eh, det skulle vara en satsning över tid. Det hände ingenting under sommaren direkt här på, på fronten heller att de kom in med några riktiga namn. Nej de känns eh, osexiga om man får säga det i TV men eh, Nej, det är inget som jag lyfte för högt upp den här säsongen i alla fall. Sjätteplats då, där har jag lagt Brynäs och Brynäs målvakter en där minner man inte med jag tror jag. Felix Sandström är ju en en andra målakten som kan bli någonting men har fyllt på rejält Ser bra ut när det är framförallt Ganderson här då i powerplay och Har ju varit bra under försäsongen. Du har ju lite bättre koll där du Ragge, vad säger du om jobbar, jobbar ju lite med Brynäs gör vi va och, och får ha lite insider. De har en otroligt bred trupp, de har nästan fem femmor. och kört med fem femmer på hela försäsongen. De har alltid låtit en femma få vila. Eh, gjort en del kloka, intressanta värvningar tycker jag. Eh, några transatlanter som är helt okej okay utan att vara superstjärnor. Man har plockat in Jesper Jansson som var skadebenägen i, i Rögle. Eh, konstigt att han fick vara, vara kvar där för han var allsvenskans bästa spelare tyckte jag när jag själv tränade Mora. Eh, de kanske har den bästa backuppsättningen, stabilaste backuppsättningen i, i hela SHL. Med Gandessen som du säger, chef på blå linjen. Ja, otroligt viktig, väldigt rörlig. Men de andra är kanske inte så namnkunniga. Men är ruggigt stabila och de har fått lite rutin också. Elias Fält från Frölunda som, som fick vara med och vinna förra året. Så att de, jag har dem som, som sjua, men de kan överraska. Thomas, jag hade dem som sexa här då, Brynäs. Vad säger du runt Brynäs? Jag mm, hade dem också som sexa. De har ju Gandersson som vi säger. Tittar man på hans spel i powerplay, hur han till och med står med fötterna på utsidan av blå linjen och klubban på blå linjen. Så, han skapar ju ytorna så fruktansvärt. Så, nej, de, powerplay kommer ju vara grymt viktigt i år. Och de som har ett bra powerplay, de, de tar en extra placering och många poäng på det. Jag tror att han är med och bidrar till att kommer att ta mycket poäng. drabbades av mycket skador här och har gjort flera säsonger här. Då, och var ju, i, ja, var ju på väg mot toppen nästan förra året när man fick Rödin skadad. Men det, det har varit en liten följetong det här med skador och Brynäs? Ja, det har det varit. Jag vet att de gjorde till och med utredning på hur det kunde vara möjligt att de fick skador. Om det berodde på fysen innan eller någonting sånt. Här. Men det är, mycket är ju slumpskador som de har drabbats Så det är, det är tufft. Mm. Gå vidare här med, med Färjestad då, då. Då säger vi vad vi har tippat om då Jag säger sjua har jag Färjestad. Vad, vad har du? Om? Sexa. Sjua. Sjua, då är vi ganska överens. Det vi ska återkomma till Färjestad där så ska vi ta det lite mer grundligt. Djurgården 8 här, ny process. Jocke Eriksson, Thomas Johansson, gamla storspelare som de är olika typer av sportchefer här och man försöker att bilda någonting. Du ska inte kunna åka till, till träningsanläggningen och vila där. Utan de har över lite grann eller här nu ett tag. Va, va, vad tänker du där Ragge? Ja, jag tycker det är intressant. Nu försöker de ju hitta den där röda tråden. Mm. Hur man då tränar från U16, J18, J20 och rakt upp. Och de är oerhört noggranna både Jocke och Thomas. Och de pratar hockey 24 timmar om dygnet och de sitter och tittar på J18-träningar och J20-träningar och A-lagsträningar hela, hela tiden så inget, inget får falla emellan stolarna där utan eh, jag tror också de har tagit in den typen av spelare som, som de vill ha och Djurgården kommer spela på ett, ett speciellt sätt som eh, blir en fröjd att se, tror jag. Jag tror man kommer åka otroligt mycket skridskor, man kommer jobba oerhört hårt så det gäller att vara vaken när du kommer till Hovet, annars blir du överkörd förlora Thoresen, förlora Sörensen, Thoresen kanske bäst i ligan förra året. Tappar Hultström, de backar Högström. Det var stor omsättning i Djurgården. Ja, oh, men de har fått in en bra tränare tror jag. Jag vet att de har väldigt bra samarbeten, och de var i Frölunda där med att till och med juniortränare gick in och tittade på video. och de tittade på klipp ihop och de utvecklade hockeyn ihop. Mm. Och det, det är faktiskt ytterst, ytterst få föreningar som har på det sättet. Och jag tror att han även tar in det i Djurgården nu med. Robert Olsson alltså ja, som har varit ja. med och kamperat med Roger Rundberg i flera Ja han är år. grymt duktig med, med video. Sen kan ju många spelare tycka att det är för mycket. Jag har några spelare som jag vet tycker att det är lite för mycket video. Mm. Men att det är, de har hela vägen ner med juniorsidan och sitter och kollar ihop och umgås mycket mellan ledare där. Och det tycker jag är stort. Ett av de svåraste lagen att bedöma faktiskt, eh, på placering. Då. Ja, det är det. vidare till Nio, då, en av tidigare giganter här för 15 år sedan. Och ungefär i samma läge som Färjestad. Försöker söka något nytt. Men efter Andreas Johansson som försvann. Och, ja, det har varit, de har inte varit på spåret på länge. HV, Stefan Lillislund med som tränare, det tror jag är ett jätteplus. Lindbom, gammal spelare men kanske lite för oerfaren på den här nivån. Men den sidan ser bra ut, men nyförvärvna. där har det inte hänt mycket. Nej, de, det har varit väldigt tyst om HV71 denna sommaren. Och man har egentligen väntat och väntat. När, när kommer det någonting? Det har det alltid gjort de tidiga åren. Men, mm. eh, Förr var det två superfinnar som kom in. Och... Ja precis, Men, och varför det inte kommer någonting det, det kan jag inte ens svara på. Uh, för det har stått väldigt lite om HV. Så att, uh, nej, det, de har lite att bevisa. Mm, tippar de som nia då? Vad köper du? Vad du på din lapp? Nia! Ja, helt rätt. Uh, Thomas vad säger du? Nej, HV, jag tror att den truppen de har idag kommer att fyllas på. Det tror jag. Det är ju klart att resultaten i starten är de första fyra-fem matcherna som styr vart jag kan inte drömma om att HV sitter nöjd med den truppen de har. Det tror jag inte. var oerhört skadedrabbade förra året också. Ja, han är ju, var ju ny, även tränaren han var ny där. Så det, det, det var nog en tuff säsong. Det är lite på ett annat ställe, HV och Färjestad. och vi jämför med Skellefteå och Frölunda. Då, för spelarna vill till Skellefteå och Frölunda. Inte just nu till Färjestad eller HV. Då. Det, det går i cykler där också. Så är det. för vill alla till Färjestad. Alla vill lite HV. Uh, och nu som du sa, nu är det de andra lagen som, som är uppe i toppen och då är det många som söker sig dit. Uh, det är ju för... garantina nästan, man har på många av dem. Ja men de, de tränar ju bra också. De tränar ju fruktansvärt hårt, det vet jag ju. Och, och, och Frölunda förra säsongen, det var ju på gränsen till uh, att det blev helt fel för dem alltså för att, uh, De tränar för hårt? Ja, de tränar vansinnigt hårt. Uh, under seriespelet kunde de träna vissa dagar, tre pass om dagen med många timmar men i slutändan så var de fruktansvärt starka och det var därför de vann. Lag 10, där tippar jag Malmö, det kanske en del tycker det är lite högt kanske man har fått in Filppula, har fått in Noah Welsh, eh, har fått in fler bra Forssell från Skellefteå. Och det, det känns som att de har Ja, de har givna starka korta som Welsh bara behöver spela i sitt defensiva spel som man inte fick göra i moden när han kom in där. Som, som några exempel här då. Så de är lite grann på, på rätt väg med det. Ett bra målvaktspar men... Mm, det är svårbedömt, Malmö alltid. Men de vill etablera sig nu. Filippola ja, kan man topp fem i ligan. Ja absolut. Och jag, jag tycker de har värvat bra. Eh, och de har varit ganska ödmjuka. Eh, för vet vi att de... de... Pratade lite för högt och ville synas lite för mycket men Sylvegård har gjort ett bra jobb, låg profil, fått dit bra spelare. Jag ska fylla på med Retro-Axani, Niklas Hart från Linköping, Robin Alvarez som var väldigt bra i Djurgården och flyttade hem till Malmö. Så att, det kan bli en bra säsong, intressant säsong men Liksom du, jag har också de som jag vet inte varför. Byggde laget lite grann på transatlantiska importerna förra året men gick bom totalt där? Ja, det gäller att har gjort en bra research på transatlanter. Hur de har spelat förut och Storink, hur de har varit där. och Det är ju ett annat spelsätt i Sverige än vad det är att kanske ligga och spela i Schweiz eller spela i en annan liga. Vad säger du om Malmö annars? Då är det, om ja, jag ser tror det också ett... tia där. De är, jag tycker de har ett bra lag men det frågan är om det räcker för att komma högre upp. Jag kan tänka mig till och med att HV hamnar efter. Men det var HV högre upp. Men, men jag kan tänka mig att Malmö tar den platsen. Elfte mm. plats här Örebro Örebro. Tunga nyförvärv förvärv Jocke Andersson och, och Vandell, som har både spelat i... Wandell och spelat i NHL och han har ju spelat i KHL senast. Jocke Andersson många år i, i, i Detroits organisation då och uh, har väl städat ordentligt bland sina importer som de uh, hamnade helt snett på förra året. Uh, första året gick bra, andra året uh, då var det ju hela havet stormar och satt ju importerna på läktaren. Mm. De, uh... Är det Växtvärkerföreningen eller? K kanske lite, men jag tycker ändå det, det är bra gjort att få dit både Jocke Andersson och Tom Wandell. I och med att det är en ganska ny förening på den här hög, höga nivån. Men det är tufft att komma till Örebro, framförallt lördagskvällarna där, där det är fullsatt enda gång. Va? Så att det är många lag som kommer att få det jättejobbigt i Örebro, framförallt på lördagskvällarna. Mm. Färjestad debuterar ju eller här, första matchen är Örebro hemma. Och de har ju en del skador som de går in i säsongen med er, Thomas, Du har resonerat lite grann om det här förut. Ja, två tuffa skador där tror jag på Andersson och Johansson. Där. Martin Johansson och Joakim Andersson. Ja, och det, det är klart att det påverkar. Men då är ju Färjestad... En kan, en kan ju, ju hålla på det varje gång. Så fort en förlorar en match så har den alltid haft en skada någonstans, en ursäkt. Jag har själv kört med det ursäkt där här i många, många år när vi förlorar en match. så det, det, där är det Gulas bort, Joel kanske blir kvar i Minnesota. Det är två tunga namn det också. Så visst är det... men, men har de lite, är det svårt när man går upp och ska etablera sig här? Och, de plockar ju in spelare, ganska många importer förr, och, och så hamnar de på läktaren. Det, det funkar inte. Ja, det är tufft. Att in, för oftast får en transatlant väldigt långt förtroende. Och spelar väldigt mycket för de säger att man ger en lite tid, ger en lite tid Och då är frågan vad lång tid ska du ge han? Innan han presterar, ofta så är det ju ända med fram till slutspel i stort sett tycker jag. Och för spelade powerplay och de får spela boxplay Och ändå tycker jag att det många av dem är för, för dåliga helt enkelt Örebro har faktiskt tagit bort dem i tidigare skede tycker jag. Vad mm. säger du andra. där Lagge? Ja, som jag sa, en ung förening de, de försökte hitta en väg eh, Hur kan vi bygga det här? Man gjorde det Misstaget som de flesta lagen gör är att man plockar in för många importer. Eh, vi såg ju Modo förra året som, som fick lämna SHL. Eh, de får inte ihop det va? Och, och just scoutingen på spelarna är ju extremt viktig. Och, eh, går det bom där då, då blir det tufft. Det blir en, en tuff och dyr säsong om inte annat. Sitt kvar, vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, OK våxnäs din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Ja, tillbaka igen, här, Glimt Sport och eh, SHL-tipsen som vi sitter med här. Jag, Roger Johansson och Thomas Fröberg. Vi är framme på 12 plats. Eh, Rögle, ett lag som eh, försöker etablera sig eh, på lite högre nivå än man har varit men räddas ju lite grann av att botten av serien är ganska så eh, tunn. Ja, det är eh, det. De gjorde en helt okej okay säsong förra året. Eh med ett ganska oprövat manskap. Men på något sätt så fick de spelarna att lyfta lite. Patrik Selin bland annat, Sebastian Wenström, några unga pojkar klev fram. Och de har ju nu blivit ett år äldre och har fått lite rutin. Plus att man har fyllt på med några transatlanter som borde vara på bra nivå i och med att Masken som då har jobbat i Colorado som scout och, och kanske gör fortfarande, det vet jag inte men som är sportchef i Rögle så att han borde ha den kollan för att kunna hjälpa den här truppen. Mm, Thomas, Sebastian Kolberg, en av killarna som har tagit in den har ju du sett oerhört många gånger. Det är ju, när han var med i IVM då var han ju kommande storskärna Men det har gått i stå fullständigt för han kommer tillbaka till Rögle. Vad tror du det är med en sån kille? En väntar på att det ska explodera i en sån och få en push i sin karriär. Jag, jag känner inte, eller har ingen vetskap om hur han har tränat och så under, under tiden han var ung. Men... Det känns ju som något slarv här och där eftersom han var en av de största vi hade där i början. Och så det är bara att hoppas att han får samma utveckling som Selin har. Du har varit med på han med ungdomar och det här. Är det så små blindskär som det är att de inte sköter all träning? Och... Ja, det vet jag ju inte. En del, en del har det lätt för sig men en, hela vägen. För de är så pass duktiga och så pass träningsvilliga så han jag inte en aning om hur han har varit med in. Det Han gjort väl tre eller fyra GVM. Ja, tre. Så det, han är ju, det är ju en barndomstjärna som man hoppas blommar ut för... Jag mötte med juniorlag och det började stå i skaka i huvudet. Så duktig var han. Vad säger du där Ragge? Varför kommer de inte hela vägen? Nej, men som Thomas säger, vi vet ju inte bakgrunden. Det kan vara tio olika saker men... Um, jag tycker väl att han kanske är lite liten. Um, och då är ju det här med... Sommarträning är otroligt viktigt att, att, att man är väldigt förberedd. Att du är så förberedd du kan bara bli. Och du ska ha kondition som en häst i att han inte förmodligen inte är den starkaste där ute. Spela i rätt omgivning etc. Så att det finns ju många aspekter. Och sedan att du har varit ungdomsstjärna och sen kommer några andra och kliver förbi dig och, och swishar förbi dig. Det kan också vara tufft och alla klarar inte den motgången. Rögle 12 för mig, Rögle för dig? Ja, och och du tar Samma 12. Ja. Uh, går vi vidare på Karlskrona här då, första året, förra året i elitserien och uh, hamnade ju efter men fick in Honken i mål sen. Uh, Johan Holmqvist, tidigare Brynäs och i och han är ju 38 år nu, men han, han var ju med och, och styrde upp det här försvarsspelet så att uh, de överlevde ju i AIK där då, uh, uh, då i en serie och behåll kontraktet i SHL. Nu har man fyllt på med lite lite bättre nivå på backarna. Mattias Karlsson, Kolan kallar som att bli överraskad över att han väljer Karlskrona. Sen hör man att de kanske har lite svårt med lönebetalningarna sen. Men det är ju en process här. Vad, vad, vad säger du runt Karlskrona? Jag tippar om trettonde plats. Jag också, de trettonde. Ska vara lite bättre än förra året. Som du säger, Kolan kommit in. Arell har gått dit från Färjestad. Gunnarsson blev kvar där nere. Eh, Deilert som eh, var för By Karlskoga, eh, spelade i Mora förra året. Ja, men det är ändå en okej okay, eh, uppställning tycker man men Om du ser på resultaten här på försäsongen eh, eh, Har inte levererat. De fick eh, väl stryk av Tingsryd va? Ja eh, de fick stryk av Västervik. Väster Västervik fick stryk för för kvarsittning sedan. Ja 7-0 eh, Mötte även Brynäs nu i helgen. Det vart bara 3-2 till Brynäs men de två första perioderna var de inte över rödlinjen. Så att de har nog lite att bevisa. Men som du säger, de har honkerna bak och han kanske kan rädda lite poäng. För de kommer inte ta supermycket poäng i år heller. Karlskrona för dig då, Thomas? Det är svårt att få 14 bra i SHL-lag. Så är det. Och, och hitta kvaliteten till 14 lag. Karlskrona har tyvärr inte kvaliteten till att vara högre upp än det är ju de, de och Leksand som ligger där nere. Men de gör ändå lite rätt, så bygger bakifrån va? Ja, det gör de. Det är svårt, de har ju ingen juniorverksamhet direkt. Det kom ju upp i superelit när A-laget gick upp i ASL. Så det, det kommer att ta tid om de ska hjälpa någon junior. Utan det är ju att köpa in alltihop i stort sett. Och det, det, det är tufft med det. Och varje år och se vilka, vilka som vill gå dit. Och då, då kostar... för det är ju ett nedköp från de flesta ja, spelare. och då är det den, den som är dyr, den blir extremt dyr i Karlskrona om man ska dit för att leverera. Plats 14 då, alla verkar vara överens i hela hockeysverige om det är din gamla klubb ragge. Leksands IF sitter tycker jag med ett allsvenskt lag på pappret. Men den här gången så värvar man inte så att man behöver sälja asfaltkanter och saker kanske. Utan man kanske har mer kontroll nu då och, och har tid att bygga på sikt. I och med att det är, det är lite trögare neråt nu. Och svårare åka ur då. Ja men det laget man har nu alltså det, det skulle inte komma för högt upp i Allsvenskan heller. Utan jag måste ifrågasätta vad de har gjort. Nu kanske jag får fan för det sen va, men uh, lite best, bättre måste man kunna uh, för att få lite stabilitet i, i gruppen va. Och, och som vi ser på försäsongen, de har ju knappt vunnit en hockeymatch va. Och, och då ska du ändå veta att lagen som, som har mött Leksand har inte gått på 100 utan det gör de när SHL drar igång. Mm. Så att det, det blir en lång, lång, lång vinter. Hur har de här Micke Karlberg och Jax och de här som är med runt sportgruppen, hur tror du de har resonerar här då? För, förut har det varit öppna spel med boken och det, det är ju tufft att spela läxan i den. Så de har väl säkert fått betala ganska ordentligt för de som kommer dit. Och absolut i det här läget de har man valt, valt den här vägen. Den frågan är ju väldigt intressant så jag tänkte jag skickar över den passningen till Thomas. Mm, den tar den, Thomas. <laughs> jag tror att under, under slutet av, inte kanske slutet av säsongen men under säsongens gång så försöker de skriva kontrakt med sådana de tycker att det här kommer vara ett bra allsanslag året efter. Och har då knutit till sig många av de här spelarna och sen när de helt plötsligt börjar gå bra där så börjar det nog bli lite panik där och när vi ser att vi kan gå hela vägen så har de ju grymt många spelare redan på kontrakt. Som kostar en hel del pengar. Och då när du ska gå in där... Satt du med en 20-25 spelare då. Ja och då är frågan vad gör du? Visst du kan ju säga upp ett kontrakt för killen vill ju alltid till en ny klubb. Det de handlar väl kanske om ekonomi, men i slutändan så kan ekonomin... När de måste, måste värva på slutet för att se att de ska klara sig kvar i en kvalserie så, så då kan det kosta pengar. Per Jonsson sa, man vi är inte klara för SHL, men de har ju trots allt med i SHL. Ja det är det. Jag menar, visst, det är det var... lite problematiken med 14-lag där också. Ja men det är det och sen, Det är jättekul att Leksand kommer tillbaka till SHL. Jag menar, de kommer fylla många av hallarna runt om i Sverige. Men för just lagets skull och spelarnas skull så vatten det något år för tidigt. För många av de här killarna är, är duktiga hockeyspelare. Är inte det jag säger. Men de skulle behövt något år mer och fått lite mer muskler i Allsvenskan innan man hamnar i SHL. Va? Så att... Men det, det blir tufft. Tvek, tveklöst 12, Thomas? Ja, det är 14 blir jag, Eller 14, 14, ja. 14 ja. Nej, det, jag ser inte att, um, att det kommer vara... Det är väl hemmamatcher givetvis, om de får in ett flow där. Att de kan ta några poäng där, men borta blir nog tufft, det tror jag. Det kommer bli ryggigt tufft om de fem första matcherna, kanske fem förluster och har 50 matcher kvar. Det, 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 det är ingen rolig... Uppgift han har på RA? Nej nu tror jag väl att fansen där borta är, är införstådda med att det kommer att bli en oerhört tuff säsong. Så jag tror inte att det kommer att bli det här sparka tränarna och gör det och det och det. Utan fansen kanske accepterar att det är så i år för att glädjen var ju stor när de gick upp. Mm. Och så ser de att de har hört, trots allt inte Men uh, tror du inte Masarna sig. ändå känner, du var ju spelade upp att wow vi ska vidare? Vi ska... Har är det en balanserad tro där uppe, eller? Ja, det, det tror jag inte. Jag, jag tror alla är, är så hockeykunniga där uppe att, att de ser att det här kommer inte gå vägen, utan det är att, att hålla sig kvar i, i, i bästa fall. Va? Sen givetvis under resans gång så är det någon av de här killarna som de har värvat som kommer poppa upp och, och, och bli lysande bra. Va? Så är det ju alltid. Men de får inte bli skadade, de här så kallade större namnen de har. Eh, målvakterna är ju otroligt viktiga att, att Haukeland eh, att kommer på samma nivå som man gjorde i Modamatcherna då. Men målvakter som står i sådana lag, de brukar efter ett tag bli ihåliga. Ändå, ja, då, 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 de orkar ja. inte stå emot. Nej, de orkar inte heller ta 40-50 skott varje match. Det skulle alltså. behöva vara en tre-fyra målvakter när de går in i säsongen. <laughs> ja, det men det, det, det blir, känns så. Men det blir jäkligt ut. Mm. Eh, då ska vi gå in på vårt, eh, det viktigaste för oss här, då. det är ju Färjestad BK och här. och eh, Sjunde plats väldigt svårt. Det kan hamna någonstans mellan 4-5 och och till 10. Oerhört svårbedömda. Är lite grann efter nu men Gör ett nytt försök, ny spelidé. Om vi pratar om den först Ragge, vad säger du, spelidén? Ja men klart, man vill ju vända spelet så fort som möjligt. Det är ju lite av den moderna hockeyn. Åka ner, ta buskydd dra ner tempot och få möta fem stycken motståndare varje gång. Det är väldigt tufft att ta sig igenom. Plus att hockeyn blir också mycket rolig att titta på. när Det, det blir lite mer som en vindrutetorkare fram och tillbaka. Va? Mm. Eh, och de sista åren har inte varit tillräckligt bra. Det har gått alldeles för sakta. Det har varit omständigt och allting där. Va? Så att, eh, det tycker jag man gör rätt i att prova något helt nytt. Och det vi har sett, vi har ju sett några matcher själva och, och eh, ibland ser det faktiskt ganska bra ut. Eh, så att det är lite positivare från min sida än vad det var i fjol. Jag har det med ändra spelstilen flera år då och bli lite offensivare. Eh, Fått taget tillbaka några gånger. V vad tror du inför den här, den här gången som är nu, Thomas? Ja, för att spela den hockeyn så kanske jag skulle vilja se lite, lite vassare forwards. Risken finns ju då om det går knackigt i början, fyra, fem matcher och resultatet inte har gått vägen. så så kan jag känna att rädslan kan vara att den går tillbaka till det gamla trygga igen. Och det, då, det är det som har hänt några år. Ja, och det, nu, nu, nu hoppas jag verkligen att det är en krävande fans. Krävande i, i det finns ju inga marginaler alltså. Nej, det gör inte det. Och, jag, jag sa till dig förut, hade det varit Perra kanske som hade stått i båset så kanske det hade varit en längre startsträcka på det än vad det kanske är nu när det blev Leffe, tror jag. Då. De första två matcherna är otroligt viktiga. Vad ser du om starten? Jätteviktigt, givetvis. Va? Det var ju en tid när Färjestad, om vi tittar på kanske Frölunda och du kan förlora två, tre matcher i början. Det är ingen som är bekymrad. man skulle Färjestad få stryk direkt där hemma och kanske en match till, då, då är det helt plötsligt... Ja, men det är ju det är media som har, har gjort det väldigt stort de sista åren. Att inledningen på säsongen har varit alldeles för dålig. Mm. Men i fjol svarar man sig med att vi förlorar ju inte. Man hade en ganska bra start i fjol. Man förlorar inga matcher. Men man vann inga matcher heller. Det var mest oavgjorda matcher. va? Men det är ändå tre poängarna som räknas för att få lugn och ro i gruppen, tror jag. Så starten, är absolut viktigt, det tycker jag. Målvaktssidan, Lars Haugen, Stefan Sten. Jag är ju ingen vän av det här med att den ska ha två målvakter och ge dem lika mycket förtroende som man har gjort här i Färjestad några år. Nu har man ju ett kanonläge här att bygga Haugen. Nu har han möjlighet och skulle inte han funka så får man ju naturligtvis jobba sten också. Men jag tror att satsa på en etta. Det, det, så har det alltid hållit genom åren. Jag håller med dig fullständigt. Låt den bästa stå. och Sen om det är sten eller... Tala om för att om de det är sten så att du är två ja. Haugen är etta. Precis, jag, jag, jag köper inte heller det du säger att man ska Att en social verksamhet, att bägge ska stå. Eh, absolut inte. Ja, vad säger du där Thomas? Nej, jag tror att eh, Haugen vet om att han går in i, i säsongsuttapten och är förstemålis. Det tror jag. Och Sten är nog um, införstådd med att han tar kampen. För det var ju ända in i slutspelet här så visste vi inte vem som skulle vara etta i Färjestad riktigt. Även om vi kanske kände på oss då, att vem som var etta så... Det är inget bra. Nej det var inget bra men då, då tyckte jag inte heller. Jag tyckte de tappade lätt att puckar bägge två. Så det är väl klart att det är svårt att hitta en då som utav dem som är förstemålvakt. Det var bara att hoppas att Haugen får en riktig boost. Som man var förväntade att få när han kom. Så det är... Nej. Så bra ut i Strömstad tyckte jag. Och det vi såg av honom där och har ju varit bra nu för det norska OS-laget också. Det är ju nyckelspelare nummer ett det. Ja men det är klart. men helt het målvakt så vinner du många fler matcher än du förlorar. Vi har ju själv pratat med honom. Han och säger att det känns bra och han ser fram emot säsongen. Och, nej, de, de flesta är ganska positiva om man pratar med där nere just nu. Mm, vad säger du där då? Det är en etta som gäller det Men om vi går över på baksidan då? Som kanske är en av de mest talangfulla i elitserien. Hur, hur, hur tänker du där? Nej, den är, tycker jag är väldigt, väldigt bra. Men förra året var det ju bara på ryggen. De fick inte ut det förra året riktigt. Nej, det fick det inte. Men nej, den är bra. Wikstrand kom in i ett sent egentligen. Så. Men jag tycker att det ser, nej, det ser bra ut på baksidan, det gör det. Det är väl många som vill ha mycket minuter, så det är väl det som är problemet med att du kanske får en boost på alla backar. På grund av att det är många minuter på alla de backar vi har egentligen. Så det är, det är väl att fördela på rätt sätt. Det var ju 30 minuter några gånger i höstas. En back-to-back -back mot Örebro här på 30 varje match på, på Nygren. Jag känner väl kanske sånt som Sebastian Eriksson ser ut, har fått lite utväxling nu. Holös behöver en större roll för att bli bättre. Han har alltid haft en större roll förut. Hur ser ni på det? Ja, det jag är lite orolig för på som är bra, det är ju skadebenägna spelare. Skogs har äh, varit borta i stort sett äh, hela försäsongen trasiga axlar. Grundel vet sen tidigare att eh, han spelar inte en hel säsong. Ehm, och det är jätteviktigt. Viksten av att borta, varit han brutit att, att Man är lite skarbelägna där. Sen hoppas man ju och, och, och tror att eh, 12 sen kommer tillbaka efter eh, till det han har varit. Jag tycker han ser bättre tränare ut. Jag tyckte eh, de, har varit, de var nere i omklädningsrummet i Strömstad, de såg lite mer tärda ut Spelar De såg bättre tränade ut. Eh, de ser ut. bättre ut. Va? Och, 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 och jag sitter själv och tittar på lite träning och det ser mycket bättre ut än förra året. Alltså. Mm. Förra året var ingen högre nivå på träningarna. Nu är det en helt annan eh, identitet på träningarna. Det är en, en, en kamp, det är lite show och kim eh, Om man vågar gå all in förra året så det var för mycket mys. Det här med goda dagliga vanor Thomas? Ja det är ju så. Det är viktigt att ha en hög nivå på träningen för att det ska få var bra på match helt enkelt. Går det dåligt på match då? internt så tror jag spelarna säger det, det, det beror mycket. De skyller allting på en träning givetvis, att de tycker att jag tränar för dåligt. Vissa det har tar... blivit så väldigt mycket det i svensk hockey nu att det pratas mycket om hur man tränar. Så var det inte för några år sedan. Nej. Det, det är ju det här är... spelet man ska jaga hela tiden. Så är det ju. Färjestad har väl haft, vi är ju resultatfixerade. Som ledare också, vill ju att det ska vara så fräscht som möjligt. Och det, det tycker jag Fox Frölunda har lyckats grymt med. Att spelarna visste att du ska träna. De, bry, de bryter ju den vanan egentligen. Den mentala vanan du har i huvudet. Att ja, dagen före match ska vi inte göra det så här. Då ska det bara vara lätta fötter. Frölunda har ju gjort ett annat mönster. Och fått spelarna att tänka på annat. Mm, går chef, du gör Ritola till stjärna. Ja, och varför gör man det? Jo Rittola fick eh, träna mycket hårdare än man någonsin har gjort. Va? Så att, eh, det, det tar ganska... emot i början man sen? Ja men sen lossnar det ju. Det är ju ganska enkelt. Eh, vi ser ju själv på, på Joel Lundqvist eh, vad de har gjort med han. Han har de lagt om. Han tränar annorlunda. Och plötsligt nu så gjorde han 20 mål förra året mot fem året innan. Va? Så att... Eh, hur du, så, som du tränar spelar du Det är ganska enkelt. Färjestads forwardsida då, tappar ju Micke Johansson som gjorde mest poäng, Gulars kommer in i oktober, då kan det redan vara lite rörigt. Stapleton var inte riktigt klar när han kom hit. Ryn och stort frågetecken. Och vad säger du runt forwardssidan? Det är ju ett frågetecken som du säger, att Golars inte är med från start. Det är ju inte bra. Uh, Stapleton uh, har jag inte sett uh, förutom... Alla säger ju att den som har spelat med honom att han har toppkvaliteter. Alltså, det syns ju att det finns där någonstans. Uh, men... Då, då, då kommer vi in på det Vi får... Som Thomas sa, vi får ge honom lite tid. Mm. Uh, för nu vet inte jag hur uh, tränar han var när han kom. För han blev ju klar väldigt, väldigt sent. Mm. Men om du tittar på hans stats och det här. Så han har ju kvalitet för det här. Så att uh, ge honom lite tid, en bra omgivning så, så kan han vara. En Micke Johansson kanske. Och det är ju jätteviktigt att han är det. Att vi har en spelare som kommer upp och gör en 40-50 poäng. Det, det tror jag är jätteviktigt för laget. Mm, Tomas, du, du har ju sett Stapleton Ja, då, då var han... Det kan jag väl gå efter en spelare som man har tränat ibland. och då, Efter ett byte kan man säga, med det är ett långt byte så tar det fyra, fem byten innan de är tillbaka igen. Och han hade ju två grymma byten där. Och då, det är i stort sett att han är... Han är nästan mjölksyra resten av perioden. Jag tycker den matchen så får jag nästan bryta ner och titta på som jag sa, han hade tre farliga målchanser ändå. Och det är sådana spelare som inte får på en säsong. Nej, eller? så är det. Och det där var han och hade då en del lägena. Men nej, jag hoppas verkligen för att räkning att han är den spelaren som han är hitfärdad för. Mm. Johan Johansson försvann, Marcus Nilsson, en annan kille utifrån Narvika trakten när Charlottenberg, kommer in här, eh, lyckas bra i Bofors, var med i AIK, kanske inte lyckas med att flytta hemifrån, jag vet inte vad som hände där, det var ju en tuff säsong för AIK också. Sen tillbaka till Bofors och nu tar han en ny sats i SHL. Det syns ju, han har skilserna, Men han behöver ha några bra killar att spela med också. Ja, men det är, det är omgivning för honom. Och ja, han behöver och ha några bra. Behöver han, visst, då, då kommer han göra sina poäng. Det ja. tror jag. Och framförallt i powerplay. Han är, han är otroligt spelskicklig. Och, ja, och vågar slå de där avgörande passen. Som jag tror att det kan bli en bra kemi mellan han Wikstrand och Nygren. För att luckra upp och, och kanske göra ännu fler mål än vad man gjorde förra året. Man så de kvaliteterna att Vad tror, tror du de... ja, Det är oerhört viktigt hur resultatet går, jag tror jag. Gör de inte mål i powerplay, även om man spelar framåt, och de gör inte det. Så är han ju lite slarvig kanske på... Det är han ju inte slarvig, men han, han är inte den som grovjobbar på vägen hem i, i powerplay. Och till slut om han är inte Färjestad det. Får utdelning i powerplay så, så börjar man titta på... Vad ska man sätta där istället? Som vi får ut mer utav och där är ju han på en skör tråd tror jag ehm, När de väl summerar ihop powerplay och det, Då finns risken om inte han producerar poäng att han tas bort därifrån det det, Johan Ryno då? Han är jag ju faktiskt oerhört besviken på egentligen Det tror jag hela Färjestad är fast ingen säger utåt Han, han är hitvärvad för att vara första center egentligen med den troligtvis ett ganska tjockt lönekuvert kuvert, tror jag ehm, jag tycker när jag ser honom att han ser, med olika utseende, men lite likgiltig, inget jävla anamma som jag skulle vilja se. Dåligt kroppsspråk? Ja, det tycker jag att han har för att vara den ledande spelaren som var tanken var att han skulle vara Jag tycker han får, ibland får han mycket, Nu var det på slutet förra året som vi tog bort honom mellanåt. Han, han är en sån som sväljer tid. Han får chans på chans på chans tycker jag. om jag tycker vi, inte att han har lyckats i Färjestad. Vi jag var ju inne på det där förra året att... Och du hade till med tankar att kanske inte kan spela några mer år där ett tag. För han såg ju riktigt risig ut och... Ja, han var ju inte fräsch alls förra året. Och vi var ganska hårda emot honom. Så att, men får väl säga att han ser lite bättre ut i år. Och, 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 några matcher har faktiskt varit riktigt bra. Men som Thomas säger, det, med den lönen han förmodligen har, så ska han leverera lite mer. Men han ser i alla fall bättre ut i år och, och han är jätteviktig. Uh, när vi inte har några riktiga star players uh, up, up front så so, so, so måste han leverera bättre än vad han gjort. Det är ganska enkelt. Men du köper en plats för Färjestad eller? Uh, jag har dem som sexa faktiskt. Uh, men det som du säger, det är jättesvårt. De kan hamna allt mellan tre och nio. Så att, uh, men i och med att jag har sett ganska mycket träningar på slutet. Jag har dem faktiskt längre ner. Men jag tycker kvaliteten på tränarna har varit så pass bra här på slutet att uh, uh, det finns någonting där. och, och uh, Uh, gruppen ser ut att må ganska bra. Och en, en, en glad, det kändes inte som det gjorde det riktigt förra året. Nej, det var, det, det riktigt... var något som hackade hela tiden. Ja. Var nu beror på. Killarna så uh, skräckslagna ut. Uh, inte glimten i ögat. Nu är det glimten i ögat en, en glad hockeyspelare kommer också leverera bättre på isen. Det, det är ganska enkelt. så att, uh, Någonting har hänt, absolut. Vad säger du runt det? De är här och du, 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 du köper min sjundeplats plats Ja, mm, det ja. jag. Jag tror, jag tror inte Loob sitter nöjd med dem. Försvinner Joel här så är de 12 forwards, 13 med Gulas. Men jag, jag tror inte att han sitter nöjd på forwardssidan. Jag tror inte. Givetvis så styrs väl resultat i början utav serien här. Men längtan efter Gulas är stor. Det tror jag. Jag, kan in, jag ser ingen riktigt som som jag har sett kanske nu när jag följt växer lite grann, att det är väldigt många som kan göra poäng. Många som gör mål. Och det, jag ser inte så många som gör mål på förvarssidan i Färjestad. Så man skulle vilja, skulle fler än gula. som... En mm. sån som, som Andreas det. Jantin kom in här då, vad kan han göra nu när det börjar bli hans djungel lite mer när det är riktiga seriematcher? För då blir det lite fränare, då kommer förmodligen han synas lite mer i alla fall. Ja men det tror jag. Och, och just de här matcherna som de har haft tufft, eh, Färjestad tycker jag. Mot topplagen, när vi kanske har vikit ner oss lite. Där kommer han få en jätteviktig roll. Va? Han bryr sig inte om han spelar mot eh, Leksand eller Skellefteå. Han spelar sitt spel ändå. Va? Och, eh, där tror jag han kommer göra nytta för laget, absolut. Eh, samma där, men han kommer inte heller göra en massa poäng. Utan eh, han kommer få bidra med andra saker. Jag har ju inte intervjuat honom flertalet tillfällen. är en kanontrevlig pojk på alla sätt och vis även om han kallas för gris på planen. Men det känns lite tunt ändå på Färjestads forwardsida när vi nämner honom tycker jag. Ja, och nu släppte man ju Anders Eriksson också igår så att um, man är ju lite tunna och tål absolut inga skador heller. va. Så att, um, Sen Joel står ju skrivet i stjärnorna men jag kan inte se Joel Eriksson komma tillbaka för han har en en alldeles för hög nivå för att inte kunna hjälpa Minnesota. tror du Thomas? Ja, jag, jag tror också att Joel försvinner. Han anpassar sig kont kontinuerligt vart han än har varit. Tycker han var med i Tre Kronor och då anpassar han sig där också. Det tog ett tag, men sen var han med där och bidrog. Så den här han, han räknar inte jag med, kommer tillbaka. Mm. Men ja, då blir det blir en tuff vinter detta. Men vi ska gå, gå vidare. Nu har vi pratat i SHL och vi är överens om ungefär vart lagarna hamnar. Men Jag måste ändå nämna World Cup här, när man fick se spelarna. Nu har vi bara sett träningsmatcher. Vilka lirare, vilka svenska hockeyspelare i det i laget. Och de andra lagarna också. Helt fantastiskt. Det kändes ju inte som när det var stjärnor på isen för när De hittade varandra hela tiden. Ja men det blir så att eh, lika barn lekar bäst eh, Det blir ju lite så eh, De har ju en kvalitet, det är ju därför de spelar i den bästa ligan eh, Alla de här och De har spetskvalitet på ett eller annat sätt allihopa och klart när du får ihop det så blir det en, en bra kaka alltså Vad säger du Thomas? Ja det är ju en fröjd att se Sedin till Sedin och det här Ja det, det är ju... Nej det är fantastiskt att se och Louie säger att ja, han fick ju på klubblån men han han gör mål, han är, det är bara så. Han sprätter in de puckarna och han, han rör sig mönster på när Om man tittar på de där powerplay-målen där så gör han en liten detalj innan som, som gör att han får det läget han får och det, det har de ju säkert diskuterat innan då. Men avståndet från SHL idag till de här stjärnorna har blivit lite större känns det som? Ja, det är det ju helt klart. Så är det ju. Och varför? Det är klart att ligan där borta är ju bra. Jag menar att tio år sedan så hade vi ju Jörgen Jönsson och Peter Nordström klara av att vara med på den här nivån. Alltså men idag finns det ju ingen som är nära. Ja, behöver inte säga att de inte är nära. Det, någon skulle säkert kunna gå in och, och, och göra ett jobb så sätt. Då. Men klart, du, du, du spelar mot sådana här spelare varje kväll i och, och Då gäller det att du, att du hakar på, för att annars får du ingen livstid själv. Och de här killarna vill ju spela så mycket som möjligt. Och, och de är där för att det, de har vinnarskallar allihopa. Nästan alla i alla fall Så att det är klart det blir bra. Hur går det för Sverige då? Ni får börja tippa. Thomas först då? Ja, vad kan de göra? En semifinal tror jag. Sen tar jag nog stopp där, tror jag. Mm. Och du vill kanske att Jonas Brodin är med från början också? Ja, men han har inte ens varit omnämnd tycker jag. kan han eller Klefbom. De har sjunkit i rankingen i, i förbundskaptens Sen kanske de säkerligen har en reservplats eller någonting där men Just det här snacket som alltid varit runt om förut Har jag inte läst någonstans direkt Har du någon förklaring till det här, Ragge? Nej men det är väl bara att de andra är så pass mycket bättre det, Du har en back som spelar i Dallas också som är inte är uttagen som är helt... Ja, grym. Som är helt eh, fantastiskt bra va? Men de vill ju ha samma där, lite rollspelare Klingberg är ju fantastisk med pucken. Mm. Men det har du ju en viss Karlsson, Karlsson som, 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 som behöver sin mm. istid. Va? Så att det, det är därför inte vissa spelare är uttagna. Mm. Eh, sen ska vi också komma ihåg att eh, det är många bra svenska hockeyspelare nu som är aktuella. Och alla kommer inte med. Vad tror du om Sveriges så svårt att säga. Jag har försökt sitta lite på nätterna nu med matcherna. Så man hinner se en period och sen knoppar man in. men Vi får väl hoppas att det blir en drömfinal. Mm. Sverige-Kanada. Ja, det vore oerhört stort. Roger A Johansson, Thomas Fröberg, stort tack för att ni tog er tid här. och, ja, vi, tog er tid här och vi, vi kommer att uppdatera er här vad det lider framöver säsongen. och Vi hoppas ju naturligtvis när vi sitter i nästa break här att Färjestad har haft en bra öppning på säsongen. Ja, det får vi hoppas hela Värmland. Ja. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram och naturligtvis på glimt.tv där ni har en hel del reportage, både sport och annat som ni kan följa. Ha det bra så länge. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8 OK Voxnäs-macken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.